coming back to this thread. It is the ethical code which was given by the Jewish people to humanity. Men vi kommer tillbaka ändå till den här röda tråden, den etiska kod som det judiska folket fick ge till mänskligheten. Moses, who liberated the slaves. Moses som befriade slavarna. The Sabbath day, the seventh day of rest. Sabbatsdagen, den sjunde vilodagen. The seventh year where the fields lay fallow, the first green ecological principle. Det sjunde året när marken får ligga i träda, den första ekologiska principen. The rights of women, Sarah, Ruth, Hannah. Kvinnors rättigheter, Sara, Rut, Hannas liv. And above all, the role of the prophet vis-à-vis the king. Och framförallt profetens roll gentemot kungen. A system of checks and balances, democracy. Ett system för att balansera makten, demokrati. That was a precursor to Magna Carta. Som var ett förebådande av Magna Carta, engelska frihetsbrevet. And the United States Constitution. Och Förenta Staternas konstitution. René Cassin, a Jew, a French Jew, who we now celebrate the 70th anniversary of his Declaration of Human Rights. Vi firar också nu det 70-åriga jubileet av René Cassins deklaration om de mänskliga rättigheterna. Raphael Lemkin, again 70th anniversary of the Genocide Convention. Som var judet då också, Raphael Lemke, the 70th anniversary of the Genocide Convention. 70-års jubileet också av konventionen mot folkmord. But apparently not all agree with these values. Men det är uppenbarligen så att alla inte delar de här värderingarna. You heard from Christina that after opening the Visby show of this exhibition, yeah. How neo-Nazis came to attack it. Jag hörde från Kristina hur efter att den här, eller i samband med att den här utställningen öppnades i Visby i somras, hur nynazister kom för att attackera henne. Christine, Stefan and others perhaps in this room defended our exhibition. Kristina, Stefan och kanske flera andra här i rummet försvarade utställningen, stod upp för den. What I did not know, and now I've learned, is that on the second day after we had left, the neo-Nazis came back. Och det jag inte visste, det jag fick veta nu, var att på andra dagen efter att vi hade åkt hem så kom nynazisterna tillbaka. And this time they were complaining because we were using their swastika. Och nu klagade de för att vi använde deras hakkors. But what amazes me most is that I learned that two security men from the Swedish Democrats had come to persuade them to leave. Men det som gjorde mig väldigt förvånad var att två säkerhetsansvariga från Sverigedemokraterna hade kommit för att be dem att gå sin väg. And that they stayed for a while to guard our exhibition. Och att de stannade kvar ett tag för att skydda vår utställning. In the mid-90s I accompanied Simon Wiesenthal on a tour to launch his book, first in Stockholm and then in Gothenburg. I mitten av 90-talet så reste jag tillsammans med Simon Wiesenthal för att berätta om hans nyutgivna bok, först i Stockholm och sen till Göteborg. He had a huge police protection. Och han hade ett jättestort polisskydd med sig. And I think you would have seen a great deal of humor in learning that today SD was our protection. Och han, jag tror att han hade sett ganska mycket humor i det faktum att den dagen så stod SD där för att skydda oss. So I'd like to end with my hope and my blessing to you. Så jag skulle vilja avsluta med min förhoppning och min välsignelse till er. In that little bit of humor. I det här som är lite humoristiskt då. I told this story today and applied it for the Roma. For the? Roma. The gypsies. Okej, okay. Jag berättar det här idag och jag vill applicera den berättelsen på romerna. And it's the story of the father, the Israeli father, who decides to give his bar mitzvah son a tour as a present of classical Europe. Och det är berättelsen om en israelisk far som bestämmer sig för att för sin sons bar mitzvah så ska han ge honom i present en rundtur i det klassiska Europa. And he tells his son, look, you should know that when we get to Europe, not
all of the people around us are Jewish, they're Gentiles. Och så säger han då, min son, du ska veta att när vi kommer till Europa så är det inte så att alla människor runt omkring oss kommer att vara judar, utan de är hedningar. And when they arrived at the Acropolis in Athens, the kid said, are these people Jews around us? Och så kom de till Akropolis i Aten och pojkarna sa, ja men är de judar, människorna här? And the father said, no, they're Gentiles. Och pappan sa, nej, de är hedningar. Same story when they came to the Colosseum in Rome. Samma sak när de kom till Colosseum i Rom. And when they got to the Eiffel Tower in Paris, när de kom till Eiffeltornet i Paris, the kid said to his father, Abba, I think I understand now. These Gentiles, they are dispersed all over the world. I feel so sorry for them. Så sa sonen, pappa, det tror jag förstår. De här stackars hedningarna, de är liksom utspridda över hela världen. Jag tycker så synd om dem. So every perspective is relative, and what I wish for you, and I bless you for it, and we all do. Så alla perspektiv är relativa, men det jag önskar för er och det jag vill besigna med. Stay dispersed from Sweden through the Nordic countries, from wherever. We need you. So we need your help, we need your support, we need your love. And with you, in unity with you, we will see that anti-Semitism at least is contained, and the dangers to the state of Israel will perhaps one day come to an end. Förbli utspridda och med den inställningen ni har och fortsätt att vara vårt stöd och tillsammans så kanske vi en dag får se med allas vår hjälp antisemitismen få ett slut. And may we all meet in Jerusalem. Och må vi alla en dag mötas i Jerusalem. Tack.